Ja, eld har ju alltid varit viktigt för människan och även om man är ute på hiking eller pysslar med bushcraft eller prepping eller vad som helst. Så jag tänkte presentera några sätt att skapa eld här. Ja, vi börjar med tändstickor. Det finns vanliga tändstickor och det finns vattensäkra tändstickor. Man kan göra vattensäkra tändstickor av helt enkelt att ta ett vanligt ljus och helt enkelt försiktigt doppa en tändsticka på sidan av. Så låter man den helt enkelt ligga och vila ett tag så att den blir hård så här. Och det bildas en liten skorpa med vax på sidan av. Så att tändstickorna blir helt enkelt vattensäkra. Det är vatten på den här. Om man gör det, jag tänker, det är att man tar och kör tummen så här och sen kan man helt enkelt skrapa av skyddet, det vill säga vaxet. Efter det så kommer tändstickorna att funka som vilken annan tändsticka som helst. Alternativ nummer två är Firesteel. Det är en helt enkelt en ferrocerium-pinne och en metallbit som man kan dra så här och skapa lite blixtrar. Man kan naturligtvis göra det på olika sätt, men det sättet som är rekommenderat är att man håller tummen på metallbiten och trycker. Ni ser naturligtvis att det blir en väldig massa, mycket mer material som går ner och tänder eld på. Så, ja, det var nummer två. Alternativ nummer tre, det är då en Fresnel-lins. Det är en väldigt lätt och böjbar lins som är gjord i plast och utkarvat på ett visst sätt för att ge ett fokusområde. Håller den egentligen bara en bit ifrån, cirka 20 cm ifrån, och sen fokuserar den en ljusstråle, ungefär som en vanlig lins helt enkelt. Nästa alternativ är en elektrisk tändare som laddas via USB och den har ett glödstift i som man kan använda för att tända eld. Man kan ladda den via en powerbank som man tar med sig eller så kan man helt enkelt använda sig av solceller med USB-anslutning. Sist men inte minst har vi då ett väldigt effektivt sätt att göra eld med och det är en kompressionständare, en så kallad fire piston. Det funkar ungefär som en vanlig dieselmotor, det bara det att du har längst upp så har du lite så kallat charcloth. Det skapar det genom att lägga tyg i en plåtlåda och helt enkelt tända eld på under och då kommer då själva materialet i förkolnas. Du kan använda det av typ tyg eller trä. Den funkar helt enkelt som att du tar lite charcloth och lägger i och sen så helt enkelt trycker du ner så ser du att det glöder där nere. Och det är en väldigt enkelt och snabbt sätt att få fart på elden ifall man fryser eller någonting sånt där. Ja, som ni såg så alla de här olika sakerna, de har olika fördelar och nackdelar. Vissa konsumerar bränsle och vissa är lätta och vissa andra kräver lite mer. Men då har de andra fördelar också, till exempel att vara återuppladdbara eller extremt lätta. Så det är helt enkelt upp till dig att välja vad du vill ta med dig för någonting. Lycka till!